Här får du ju ett coolt plagg. Alltså jeansjacka klär ner en väldigt fin och feminin blommeklänning. Mm. Så måste jag visa en annan härlig grej. Jag måste vända på så här kanske. Men nu, alltså jag är så lycklig att jag får ha dig som en levande modell här. Så grymt. Här är då ett trendigt sätt att bära jackan på. Då ska man alltså felknäppa den. Det här låter ju väldigt märkligt. Ja, på riktigt ska man göra det. Så nu ska vi se. Nu blir det liksom så. Fylleknäppa kallas det också för. Det kan man få säga nu. Det är klart man får säga det. Fylleknäppa, felknäppa, trendknäppa. Det finns väldigt många olika varianter på det. Det man gör ganska ofta. Så här faktiskt. Så ska man sitta. På riktigt? Eller luras du? Nej, jag luras inte. Om man liksom tittar på jeansjackan på sociala medier så sitter den så. Okej, lite så som att jag hade lite bråttom, eller? Exakt, men då ska man knäppa den hela vägen ner så. Så där har du en väldigt trendig. Men det här är ett snyggt sätt att bära. Och här kan man ju sätta på broscher och annat. Liksom.